Føringar spela sig i kavanon. Men det är inte bara spel. Det är førisk ombo i ferie ved utbyggva seg til der fyrst og førisk og alt sjåa instruktører i fjalla bjergjeng. Det kan så knappt bli vi glöja. Tror jag det är det viktigaste anbudet här var. Det är det som vi alla först vill vara för gjort. Det mot allt jag gör. Och så tränar vi nu blir vi så att instinktivt sitter att Jesus här. Det var kjøtt greit, at følgen var ikke bra fanges hjelp for nøyene etter Øtnarvekru i 2011. Med at det fire så kunne føringar få en mer værende hjelp fra Íslande. Såleis var samstarv mellom førisk og islandsk bjergingarfeløvene finnes i le. Fudgingen til utbyggvingsene kommer fra islandske stjøtnene, og så en konsert til Jekvani Hansen og Fryrik og Omar i hørspene at han har Øtnene. Så vet du i bilen her, så tar jeg jo alltid kom i bilen her, så færre vi det sted. Hver færre vi? Vi færre vi Bjørgarnas-Sveiten og Nian og en av Jøksen nå. Jeg kan fylle meg av det. Og isaks og spekka og tom. Hva er det reisende? Hva er det gående? Det hele er så, vi slipper ikke ut i at det er åkjente øde her utenfor til alt pjåkon. Det er en avalanche byggen, hvis det er at vi var fast i en skalva-loppe. Så kunne hinne finna mig efter. Men det är spänt. Jag har inte provat det förut. Du har gått ut på, vad är det? Inte ordentligt, men bara så jag bilden där som det har lagt fyra så är det ändå bara, jag vet inte vad jag ska säga. Men det ser vilt ut. Här skulle vi servera att nästa dögnet. Vi skulle lära att leta efter folk, finna folk utifrån en här beacon som det här uppe här. Och vi kommer nog också ner att finna omkring som ligger griven ner i kavan och finna dig och gräva dig upp. Det är det du gör det, Kristoffer? Vet du att bipan är tändrar eller sådär eller vad det är? Fina tändrar, du klarar för. Nu röjnar vi att försöja ner överbein. Och utfordringen är att finna några önkar till att stå här som vi kunde binda tåg i och minimum ska man ha 2 fester. Och det är utfordringen som kan vara att finna några ställen som man kan häfta ordentligt i. Men jag har alltid valt att häfta den stora steinen och han ska nog halta. Nu graver de det første stykke ud til snehulen, finder et lodret stykke. Hvis man finder et, der er i skrænten i forvejen, kan man udnytte det. Og så skal man cirka ned i 2 meters dybde, og gerne så man kan sidde oprejst ned i den. Og så kan det være en god idé at tage en flaske med ned i soveposen, så man kan ligge sig på siden, så kan man tisse i posen, eller tisse i flasken og ikke i posen i stedet for. Og så skal man sørge for at holde sin vandflaske og sin urinflaske adskilt. Og við erum svona í það bil 900 metra hæð núna og hæsti punkturinn 1400 metra hár. Og þarna rétt hinum við dalinn Eyjafjallajökull. Somme svå väl och have hållne men annor låg ute under öppen himmel. En gång. Här börjar sånchen. Och så ger en hål i någonting som hade för nu, ja. Här man till. Så vill inte bara någon annan hade bara det gång. Det gläder vi att låta oss över här lite högt upp och ser fantastiskt och vackra och stjötten där uppe. Det ger -6-8 grader, perfekt. Jag köpte sådana bivackpåsar som man ska lycka i för att lyckas som hålla vatten ute, kavan och kultan, men han var så tätt och så löjt att det kondenserade så ryggsäckor och allt med plaskvotchen. Så det var kallt men otroligt stort och spännande alliga. Så det är tannefäring till ryggar.
Det är helt fantastiskt. Vi har släppt en stö här som ingen annan släpper. Alltså, jag skulle som turist för Ryssland så uppleva det. Jag kör båtar för. Det är fantastiskt. Är det vi kommande för bjärtingararbete hos oss då? Ja, vi har snackat om det, ja och nej. Alltså, heter vi ois, jag sätter aktier och ois och så det. Det är inte hur snäck vi kommer få bruk för i förrän alltså, men det är alltid gott att dova things, ne? Det är man i det stående att man får bruk för det, så ska man veta hur man gör och hur things det är gjort och en tryckan hot att det inte ständer och att man ständer och klarar sig nacken och där man ständer stående. Utbyggvingen i Fjallabjørging er i 3 mån. Første pastor var i fjør, annar pastor var nu om dagarna, och senaste och 3 pastor var i september i år. Ta var amerikanske instruktører vi, 4 at utbyggvingen er alt sjå støye.